asfilmar. Jävlar vad seg på att reagera. Vänta lite då. Inget. Yvla hopp. Mimmi musprut. Och så jag fattar inte vad du menar. Jörgelina då. Britney Spears. Vart har du Britney Spears? Hey, I'm Britney Spears. Hello. Och så ska du snurra lite på huvudet. Hello, I'm Britney Spears. Jävla svin. Till och med Lina hörde det där. Mjölkis. Och så bara Gussa! Och vad musbrut älskar mig. Den här filmen vill jag aldrig mer se.